Mina pannkakor, lite bär och grädde. Mycket gott. Biff med bea. Det är mitt bästa fredagsmys. Spaghetti, linguine, tagliatelle. Jag älskar pasta. Sa gnocchi. Pulled chicken med pico de gallo. Mitt recept. Och ändå gå ner i vikt. Alla kan gå ner i vikt med Mittviktväktarna. Så som du vill ha det. Nu 0 kronor första månaden på viktväktarna.se.